Karin är prästvigd för Karlstad stift 2010. Karin bor i Uppsala och i Ransby i norra Värmland och har två tjänster. Dels som komminister i Övre Älvdals församling på 20% och dels som universitetslektor i religionsfilosofi vid teologiska institutionen i Uppsala på 80%. Karin disputerade 2002 på en avhandling om förhållandet mellan vårt språk och Guds verklighet. Som präst har Karin arbetat i Hagfors Gustav Adolfs församling. Och Karin har vikarierat som stiftskonsulent för Svenska kyrkans unga på stiftskansliet och jobbat som teologisk biskopssekreterare. Och är också ledamot av Svenska kyrkans läronämnd och har arbetat med Svenska kyrkans närvaro vid Svenska rallyt och bär även titeln skidpräst. Karin är född 1970 och det bibelord som Karin har valt är från Kolosserbrevet: låt Kristi frid råda i era hjärtan. Varsågoda. Hej Karin. Hej. Du har just lyssnat till en kortfattad presentation av dig. Vill du bidra med någonting ytterligare kortfattat som kompletterar det? Jag kan komplettera en sak och det är att just det här läsåret så jobbar jag 80% som präst och 20% som lektor. Så det var de ombytta siffrorna där. Ja. Du känner till Karlstad stift väl. Hur skulle du vilja presentera det för oss? Jag skulle säga att Karlstad stift har en väldigt stark och stabil folkkyrkotradition som vi är mycket stolta över. I Karlstad stift så står kyrkan mitt i byn. Eller som jag också har hört vändningen, vi har byn mitt i kyrkan. Så det är det första jag vill framhålla. Sen är det väldigt trevligt stift. Och det är ett vänskapligt stift. Det är ett litet stift, så vi har nära relationer med varandra. Vi känner de som jobbar i andra församlingar och de som jobbar på stiftskansliet. Så det skulle jag också framhålla. Och det är ett stift som har ett flertal olika traditioner. Vi har den här folkkyrkotraditionen, men vi har också en väckelsetradition som präglar delar av stiftet. Så det skulle jag säga kortfattat. Ja. Du känner ju stiftet. Hur ser du att Svenska kyrkan ska jobba i ett sånt här stift med mycket landsbygd och en avfolkningsproblematik? Det är en utmaning, alldeles klart. Vad jag tycker är viktigt i vårt stift, det är att vi kan bevara och bibehålla den här folkkyrkliga traditionen. Vi har ett stort förtroendekapital att förvalta Svenska kyrkan i Karlstad stift. Folk litar på oss och de vänder sig gärna till oss när det är dop och när det är begravningar och när det är vixlar. Och de där kontakterna ser att det finns en utmaning. De måste vi bibehålla och vårda det förtroendet. Och sen så ser jag också strukturella utmaningar som du talar om där med det här med glesbygd och avfolkningsbygd. Att vi måste hitta bärande strukturer som garanterar att Svenska kyrkans arbete kan hålla hög kvalitet i hela stiftet. Även i mindre församlingar. Så där finns det helt klart en utmaning att jobba med. Vad tycker du att Svenska kyrkan har för roll att spela i dagens samhälle? I dagens samhälle, en viktig roll som vi har att spela, det är att vårda samtalet om livsfrågor. Det är någonting som ligger mig mycket varmt om hjärtat. Jag tänker så här att det finns vissa frågor som vi människor inte kan undgå att ställa bara för att vi är människor. Någon gång så kommer vi att fråga om meningen med livet och vi kommer att fråga varför har det här hänt eller har jag satsat rätt eller är jag värdefull? Och där ser jag ett stort bidrag från Svenska kyrkan i dagens samhälle att vårda samtalet om de här livsfrågorna. Och för mig så är det också så att jag jobbar med sådana här samtal och jag inspireras av andra som jobbar med sådana samtal om livsfrågor på olika sätt. Och jag tänker också att dagens tilltagande psykiska ohälsa skulle faktiskt kunna lindras och förebyggas en aning om vi kunde samtala mer om livsfrågor. Så som en input i samhället och i dagens samhälle så ser jag det som en väldigt viktigt bidrag. Hur ser du på Svenska kyrkan som en stark röst i samhället, alltså opinionsbildande funktion? Det tycker jag är en viktig, mycket viktig roll.
Och det tycker jag vi är ganska bra på i Svenska kyrkan faktiskt. Det är klart att det kan utvecklas så att vi kan vara tydligare och så, men vi har en opinionsbildande röst så, och vi uttrycker våra uppfattningar när människor far illa. Genom upprop, genom insändare, genom att skapa debatt. Så det är en väldigt viktig uppgift. Efter den här hearingen så fattar jag som att det nästan råder konsensus om att det är bra. Men tror du att alla uppskattar det, även Svenska kyrkans medlemmar? Jag tror faktiskt det. Och det har jag lite belägg för det finns forskningsrapporter som visar vad förväntar sig människor av kyrkan. Och en sak som man förväntar sig är just att man tar strid för människovärdet. Så att jag tror faktiskt att man förväntar sig det. Sen kan det ju vara så att man blir irriterad på någon kyrklig företrädare som säger någonting och tänker att just det där håller inte jag med om. Men att vi finns i samhällsdebatten, det tror jag faktiskt medlemmarna uppskattar. Men hur försiktig ska man vara för att inte klampa rätt in i partipolitik? Ja, jag tror där gäller det lite grann hur man uttrycker sig. Om man formulerar det som att det här är någonting som är väsentligt i vår kristna tradition, så tror jag att man kan komma en bit längre än om man formulerar det som rena politiska argument. Och sen så tycker jag också en annan sak är viktig. Svenska kyrkans företrädare måste ju inte alltid vara överens i den offentliga debatten. Det gör ju ingenting om vi får en opinionsbildande diskussion mellan olika kristna företrädare som tänker olika utifrån evangeliet. Det tror jag kan skapa lite dynamik. Och det skapar en mindre rädsla för att man faktiskt ska våga säga någonting. Så att, ja. Som biskop i ett stift så blir du en andlig ledare. Och om man sneglar lite grann på den titeln, det begreppet, och börjar med det andliga, så är vi lite nyfikna på vad som har format din tro. Och som har format min tro? Mm. Det är en jättefin fråga. Jag är väldigt formad av min familj i min tro. Jag är uppvuxen i en kristen familj och jag har alltid bett aftonbön. Min mamma bad aftonbön med mig när jag låg på BB. Så det har format mig väldigt mycket att jag är uppvuxen i den miljön. Och vi gick i kyrkan. Vi gick kanske inte i kyrkan varje söndag. Vi ägnade oss åt sport också, så att en del söndagar var det fotbollsmatch eller skidtävling. Men jag gick mycket i kyrkan och det har präglat och format min tro. Det trygga sammanhanget. Aftonbön och kyrkbesök. Och om man går till den andliga, nu är ni andra delen i detta då, som handlar om ledarskapet. Hur ser du på ditt sätt att leda? Jag tror att jag är en ganska tydlig ledare. Jag har fått sån respons tidigare att man vet var man har mig. Har jag sagt att någonting gäller eller att jag har en viss uppfattning så ändrar jag inte på uppfattning. Jag är nog också ganska lyhörd. Jag lyssnar in argument. Som religionsfilosof så arbetar jag med argumentation och jag är nyfiken på hur andra människor argumenterar. Så jag tar in vad andra säger och hur de resonerar och överväger det. Sen tror jag också att jag är en engagerad eller inspirerande ledare. Jag har lätt för att brinna för saker. Jag har lätt för att bli fångad av andra människors engagemang. Om jag är ute, jag är inte jättebilintresserad, Svenska rallyt kom upp här. Men om jag står med folk på Svenska rallyt och de berättar om sitt helhjärtade engagemang för rally, då fångas jag väldigt lätt av det. Och så tror jag att jag är som ledare också. Att jag kan engagera andra och jag kan bygga vidare på andras engagemang. Begreppet kallelse är centralt i luthersk teologi. Vad betyder det för dig? För mig så betyder kallelse, länge ska jag säga, så betyder det att jag försökte söka Guds röst i mitt inre. Och jag funderade på om Gud ville att jag skulle bli präst. Jag har varit prästkandidat i Karlstad stift i 21 år. Så jag har kunnat överväga det här om Gud vill att jag ska bli präst väldigt noga. Och länge så var jag mycket introvert. Jag tänkte att det här är någon känsla eller när man hör Guds röst eller någonting sånt. Nu har kallelse mycket mer blivit att andra människor kallar mig. För att de ser att jag har någonting att tillföra eller göra i den här situationen. Så jag har blivit lite mer luthersk i den bemärkelsen att det är min nästa som kallar mig. Eller medmänniskans behov som kallar mig. Eller kyrkans behov som kallar mig. Så jag tror att Gud talar mycket mer genom
andra människors nöd och andra människors uppmuntrande uppmaningar än vad jag tänkte tidigare. Vad har du för erfarenheter av att synas i massmedia och att finnas på sociala medier? Ja, vi kan börja med massmedia. För min erfarenhet från massmedia är ju bland annat grundad i att jag är skidpräst just nu. Och det betyder att jag jobbar uppe i Övre Älvdals församling med att bygga upp samarbetsformer, bärkraftiga samarbetsformer med turistnäringen. Och då ingår det ju att skapa ett visst medialt genomslag för det här. Så jag har arbetat aktivt med att synas som skidpräst och också marknadsföra de rallycross-diakoner som vi har. Och då har jag synts lite grann i media. Och sen har det hänt som forskare blir man också ibland kontaktad av media för att kommentera någonting eller sådär. Så viss mediaerfarenhet har jag så. Och när det gäller då sociala medier så har jag som skidpräst ett Twitterkonto som jag just nu inte använder särskilt aktivt, men jag har gjort tidigare. Och jag är just nu inte heller på Facebook, men det har jag också varit tidigare. Och det är ingenting som jag är främmande för att vara igen. Varför är du inte där nu? Jag kände att det gick väldigt mycket energi för mig personligen åt att läsa vad andra gjorde. Och så en lösning på det skulle ju kunna vara att man sorterade sina vänner lite grann. Och kolla vilka man följer, och det hade jag inte tid med helt enkelt. Hur ser du om du skulle bli biskop? Kommer du finnas på sociala medier då? Ja, det där är en jättebra fråga. Jag skulle nog sätta mig och tänka igenom den saken. Och jag går i kyrkoherdeutbildning just nu, och då fick vi en dragning om Svenska kyrkan på nationell nivå, vilka Facebook-konton som man har där. Och ett av dem tilltalar mig väldigt mycket, och det är Svenska kyrkan delar. Där man helt enkelt delar med sig av goda exempel och goda erfarenheter från församlingsnivå. Och drar uppmärksamhet till det. Och jag skulle kunna tänka mig, om jag vore biskop, att jag skulle vilja ha något liknande Facebook-konto. Där jag delar goda exempel från stiftet eller från något annat sammanhang. Något nationell nivå eller sådär. Jag är lite skeptisk till om folk skulle följa biskopen på Facebook för att veta vad biskopen gör. För det tycker jag blir lite för fokuserat på biskopen helt enkelt. Så jag skulle mer vilja ha ett fokus i så fall på befintlig verksamhet som är ett gott exempel i Svenska kyrkan. Om du blir biskop i Karlstad stift så kommer du att i första hand vara biskop för stiftet, men du kommer också att vara en del av biskopskollegiet, biskopsmötet. Vad tror du skulle kunna vara ditt särskilda bidrag i det sammanhanget? Ja, jag har en akademisk kompetens som jag tror kan komma Svenska kyrkan i stort till godo och också biskopsmötet. Jag sitter ju i läronämnden som Torgny sa här sedan 10 år och ser att ja, men det kan behövas en religionsfilosof här och en systematisk teolog som kan bidra. Sen så tror jag också att jag skulle kunna tillföra, och det här är någonting, nu spekulerar jag bara, men jag tror att jag skulle kunna tillföra någonting i den ekumeniska dialogen med katolska kyrkan. Jag är moderator i en dialoggrupp som precis har dragit igång sitt arbete inför minnesåret 2017. Och jag är ganska påläst när det gäller katolsk teologi också och ser vissa möjligheter där man kan hitta vägar vidare. Så om jag fick drömma eller önska så skulle jag tycka att det vore spännande att få tillföra det till Svenska kyrkans biskopsmöte. Som ledamot i Svenska kyrkans läronämnd så skrev du 2009, du reserverade dig mot kyrkostyrelsens skrivelse om samkönade äktenskap. Hur ser du på de här reservationerna idag? Ja, jag kan säga först att om det är någonting som jag ångrar i det sammanhanget så är det att jag inte redan vid majsammanträdet det året med läronämnden var hårdare i min kritik. För då hade man haft en möjlighet att ändra i skrivelsen. Och då hade jag suttit i läronämnden i 3 år, nu har jag suttit där i 10. Så jag har tycker jag själv, en starkare ställning och mer skinn på näsan nu. Så det ångrar jag.
Sen så ska man vara medveten om att den här reservationen och de andra reservationerna som kom där, precis som du sa, så gäller de kyrkostyrelsens skrivelse. Och då är det skrivelsen i dess helhet. Och anledningen till att jag reserverade mig, det var att jag såg vissa brister i skrivelsen, i argumentationen där. Och jag sitter som akademiker i läronämnden. Och sen var också en anledning att jag tycker att vi skulle reflektera kring möjligheten att avstå vigselrätten. Att den diskussionen skulle kunna ha kommit upp och så också. Men jag har inga problem med att viga samkönade par. Så det var inte det som reservationen gällde. Så du var inte då 2009 emot att Svenska kyrkan skulle tillåta äktenskap för samkönade? Nej, det var skrivelsen jag reagerade på. Sen har jag är ju antagen som prästkandidat i Karlstad stift efter 2009. Jag är antagen faktiskt i 4 olika system. Jag har varit med länge. Men när jag antogs 2010 så frågade också domkapitlets antagningsgrupp mig hur jag ställde mig till det här. Och jag sa då att jag har inga problem att viga samkönade par. Och mina argument publicerades sen i kyrkans tidning som skäl till min reservation i läronämnden. Och det gjorde jag faktiskt uppmuntrad av den här domkapitelsgruppen som tyckte att det var viktigt att det kom fram hur jag hade resonerat. Så. Då har vi fått den frågan besvarad också som skulle komma efter det. Så då får du väl ta den då. Ja, nej, det är jag, förlåt. Nu, det här är ju 8:e. Ja, jag förstår. Ja. Jag sa att det är lite som att springa maraton det här. Man tänker, nu är det snart slut. Ja. Du kanske vet som att åka loppet. Ja. Ja. Jo, medlemmarna ska vi prata om. Alltså, vi tappar ju medlemsantal för varje år. Varför ska man vara medlem i Svenska kyrkan? Man ska vara medlem i Svenska kyrkan för här kan man få del av evangeliet, det glada och det befriande budskapet. Man kan få del av det och man kan bidra till att också andra får del av det. Så om man vill stötta liksom tron och tilliten till Kristus och den befrielse som finns i den tron, så tycker jag man ska vara medlem. Och sen så kan det där låta som att då måste man tro personligen eller någonting sånt där. Men så tänker inte jag, utan man kan få växa in i kyrkans sammanhang. Man kan få vara lite nyfiken till att börja med, men ändå tycka att det här händer så mycket bra. Vi ser att det här behövs. Vi ser de diakonala insatserna. Vi ser ungdomsarbetet som finns. Det här vill vi vara med och stötta. Så också här skulle jag faktiskt säga så att det är väldigt viktigt med att de goda exemplen får genomslag. Så att man ser hur mycket fantastiskt det finns som Svenska kyrkan gör. Och du har ju jobbat som vikarierande konsulent för Svenska kyrkans unga. Så att distriktets organisation känner du ju till. Och om du då får svara på frågan, vad förväntar du dig av barn och unga i Svenska kyrkan? Och vad skulle vi som barn och unga eventuellt kunna förvänta oss av dig om du blir biskop? Vad säger du då? Ja, vad säger jag då? Vad man kan förvänta sig av mig som biskop, det är att jag kommer på påskläger och sådana saker. Det kan man definitivt göra. Och jag, när jag tänker som församlingspräst kring barn och unga, så ser jag att det är väldigt mycket aktiviteter som barn och unga är engagerade i nu. Man har fullt upp på veckorna. Och jag börjar mer och mer liksom tänka i termer av att man skulle ha familjehelger. Där den här helgen kan vi boka. Helgen vecka 48. Och då kan hela familjen åka dit och det finns samtal om livsfrågor för vuxna människor. Det finns sorgegrupp för mormor som precis har förlorat morfar. Det finns något roligt för barnen. I den riktningen skulle jag vilja se ett barn- och ungdomsarbete växa fram. Mer liksom punkt happenings som ger en fördjupning. Och där man får känna att man är många. Så jag skulle förvänta mig av barn och unga ett livaktigt engagemang och intresse för att komma på sådana tillställningar. Det skulle jag göra. Och om vi spinner lite grann vidare på det kring delaktighet och verksamhet, så
så är en problematik som vi kan uppleva ibland att för unga människor, det vill säga runt konfirmandåldern och kanske snäppet över, så finns det en möjlighet att vara ung ledare i församling. Men ibland så är det svårt att hitta andra uppdrag, andra uppgifter för unga människor i alla åldrar. Så. Är det någonting som du har funderat kring eller reflekterat kring? Hur man skulle kunna hitta fler uppgifter för unga att engagera sig? Faktum är att jag har funderat kring det. Och jag har funderat kring om vi inte i kyrkans sammanhang gör så här väldigt ofta, att vi identifierar uppgifterna först och sen letar reda på människorna. Men man skulle ju faktiskt kunna identifiera människorna först och fråga eller reflektera tillsammans med dem. Vad ser du för uppgift och för behov? Så jag skulle vilja ha en dialog kring det här. Inte liksom färdigt att vi har sagt här är vår sökprofil, utan tvärtom, du är vår sökprofil. Vad söker du? Mer så. Sen tror jag ånyo på det här med samtalsmiljöer. Jag träffar många unga människor och medelålders människor som längtar efter andra människor att få prata med på ett djupare plan. Så för att behålla ungdomar i församlingslivet så tror jag att sådana samtalsmiljöer är avgörande. Och så måste jag få fråga, är du vuxenmedlem eller stödmedlem idag i Svenska kyrkans unga? Nej, det är jag faktiskt inte. Nej, jag har varit. Bara kolla. Ja, det är bra. Du nämnde tidigare, jag tror du använde termen minnesåret 2017, alltså uppmärksammandet av reformationen. Och du är idag en del av en evangelisk-luthersk folkkyrka. Vad betyder det för dig? Det betyder, jag har jobbat med Luther mycket på senare år och också hållit mycket föredrag kring Luther och luthersk teologi. Och för mig så handlar reformation mycket om att återföras till det centrala. Att liksom hitta centrum. Och jag är fascinerad av Luthers kärlek till Jesus. Och den frihet som han hittar i den här tilliten till Jesus och den frimodigheten som han hittar. Så att liksom skala bort sånt som kan störa eller vara mer perifert i kyrkans liv eller irritera eller någonting sånt. Och så fokusera på att vi har en gemensam grundkärna där. Det betyder det. Och för mig är också det här med att vara evangelisk-luthersk. Det är förknippat just med frihet och frimodighet. Nåden finns där. Det kommer gratis. Gud skänker tro och tillit och du kan gå ut och göra gott. Men här i Sverige så finns det ju inte bara kristna. Vi har ju många andra religiösa sorter. Hur ser du på religiösa sorter, lät lite roligt. Förlåt, du börjar bli sent här. Hur ser du på interreligiös dialog? Vad har du för inställning till det? Det tycker jag är jättespännande. Och inom religionsfilosofin, som är mitt akademiska fält, så spelar just interreligiös dialog eller religionsdialog en väldigt stor roll. Vi jobbar mycket med det och undervisar mycket om det. Jag tycker teoretiskt är det spännande, men det är ännu roligare rent praktiskt. Och om jag nu tar min pastorala verklighet uppe i Övre Älvdals församling, så är det så att jag firar ganska ofta numera gudstjänst med 4 kristna och 27 muslimer. Så att man möts i kyrkorummet. De kommer till kyrkan för att det händer någonting i kyrkan. De kommer till kyrkan för att de litar på oss. Och interreligiösa möten på den nivån tycker jag är någonting som är jättespännande. Att lära känna människorna som enskilda individer och se vad har vi gemensamt. Och de som kommer till kyrkan är ju väldigt glada över att de blir välkomnade hos oss. De ser att vi har bönen gemensamt. Vi tror på Gud allihop och känner en väldig samhörighet. Så lokala möten mellan olika religiösa traditioner intresserar mig jättemycket. Det är ju en bild av det hela. Sen finns det också en annan bild som man kan ta del av i media. Att det kommer rapporter från asylboenden där kristna känner sig förföljda. Hur ser du att Svenska kyrkan kan stötta de kristna som känner att de inte får ta del av samma religionsfrihet som vi andra? Där tänker jag att det är väldigt viktigt att de får kontakt med andra kristna.
så att de känner en kristen gemenskap. Och det händer ibland att det ringer människor ifrån något asylboende och frågar mig om jag kan förmedla kontakt med en präst som talar deras modersmål. Och det tänker jag, det är någonting som är väldigt viktigt, att man får känna att man kommer in i en gemenskap där det finns fler kristna än de fyra som är på mitt asylboende. Ekumeniken vill vi också fråga om. Vad har för inställning till det? Det är något jag tycker är intressant, jättespännande. Jag jobbar, som jag sa tidigare, i en ekumenisk dialoggrupp med just Stockholms katolska stift. Så det är min mest konkreta erfarenhet av ekumenisk dialog. Och vi ska tillsammans i den här gruppen, som då kallas för akademikergruppen, det är fyra disputerade katoliker och fyra disputerade svenskkyrkliga i den här gruppen. Det finns flera grupper som jobbar mot 2017. Men vi ska tillsammans 2017 i oktober presentera vad vi har samtalat om i den här dialoggruppen. Det är vår uppgift vid ett seminarium. Och just nu så håller vi på och läser ett dokument från konflikt till gemenskap ur våra olika kyrkors perspektiv. Och det är jättegivande, för man får syn på sina egna missuppfattningar, man får syn på sina egna självklarheter på ett sätt som berikar. Det tog 500 år att nå från konflikt till bra jobbat. Tack. Ja. Från mångreligiositet, ekumenik, så är steget inte så långt till frågan om mission, som ju är en av kyrkans fyra huvuduppgifter. Vad har du för erfarenhet av att hjälpa vuxna människor in i en kristen tro? Där har jag har ju samtalsgrupper som är ett steg på vägen, tänker jag, till en fördjupad tro. Jag har afterski med filosofi i Branäs. Och jag har också tidigare jobbat med filosofiska kaféer i Spånga församling i Stockholms stift under flera års tid. Och vi vet att intresset för livsfrågor och också intresset för filosofi och filosofiska samtal, det är någonting som växer. Det lockar. Och då har jag tänkt så här, och jag har resonerat mycket utifrån Ove Wikström, som var professor i religionspsykologi, som talar om olika stadier i själavården. Att vad jag kan hjälpa till med i ett första steg, det är besinning över livsfrågorna. Och när man får börja ställa de här livsfrågorna och börja se att det här finns resurser att reflektera kring de här frågorna i kyrkans sammanhang, så tror jag att man kan växa in i tro. Så samtalsgrupper, så har jag erfarenhet av. Och vissa själavårdskontakter också som har varit av den karaktären. Men... Och en annan av våra grundläggande uppgifter, det är ju gudstjänsten. Så vi är lite nyfikna på vilken sorts gudstjänst du själv helst deltar i. Vilken sorts gudstjänst jag deltar i? Vilken jag typ tycker, ja, typ. Jag är förtjust i högmässa med ordentlig predikan, personligen. Predikan är väldigt viktig för mig när jag firar gudstjänst. Jag tycker om att lyssna till predikningar. Och jag tycker det ger mig väldigt ofta någonting. Och jag tycker särskilt om när predikanten inte predikar som jag skulle ha gjort. Man kan läsa texten innan och tänka att ja, idag kommer de att säga så här, eller hon eller han. Men när de säger något annat, då väcks något i mig. Och jag kan också, när jag hör en predikan som berör mig på djupet, då tycker jag att jag landar. Så gudstjänst med god förkunnelse. Och sen, vad är en god förkunnelse? Vad är en god predikan? En god predikan är tycker jag, det är jättebra följdfråga. Ja. En god predikan är där känner jag att predikanten tar mig på allvar. Och att predikanten har brottats med den här texten. Och har gjort det och verkligen vill säga någonting viktigt. Sen kan man inte åstadkomma det här varje söndag. Så om jag sitter i kyrkbänken någon gång och predikanten tycker att oj, det här var en dålig predikan, så behöver man inte dra slutsatsen att jag är sur just som åhörare där. Men det är när jag blir tagen på allvar. Ibland så fungerar inte allt det här fina vi har tänkt. Det kommer inga människor till gudstjänsten, eller i alla fall väldigt få. Så ser det ut på sina håll här i Karlstad stift. Hur ska vi tänka kring det? Ja, jag har erfarenhet av gudstjänster där det inte kommer så många just i Karlstad stift. Jag kan tänka på två olika sätt där.
Och det ena är att jag är medveten om att många av de människorna som kommer, även om de är få, för dem är den här gudstjänsten jätteviktig. Så vi behöver ha hög kvalitet också på små gudstjänster. Och där har jag ibland lekt med tanken, eftersom jag har jobbat både som veniat och nu som präst i församlingar där det är kanske tre i kyrkan ibland. Att man skulle behöva tänka tillsammans i högre utsträckning med andra präster som har, och kyrkomusiker som har en liknande situation. Alltså små gudstjänstfirande församlingar, man skulle ha ett nätverk där helt enkelt. Hur gör vi det här så att det blir god kvalitet för dem som är här? Sen är det förstås så att vi önskar att det kom fler människor till kyrkan. Så vi behöver hitta vägar in i gudstjänstfirandet. Och där tänker jag att bärande vardagsrelationer, att man träffar kyrkans anställda personal i sammanhang där man själv känner sig trygg. På skolan eller på arbetsplatsen eller man går på något föredrag eller någonting sånt här. Det är någonting som gör att det är lättare att komma till gudstjänsten. Om man får förtroende för de anställda i församlingen i något annat sammanhang. Så det är viktigt. Och en annan sak som jag funderar över ibland, det är att vi ser att där tron växer eller där det liksom spirar är väldigt ofta i olika rörelser. Som pilgrimsrörelsen eller meditationsrörelsen eller retreatrörelsen. Och där kan jag tänka att det behöver vi medvetet fundera kring hur vi kan liksom få rörelseengagerade människor att hitta in i gudstjänstsammanhanget. Och att hitta gudstjänstsammanhanget, att hjälpa de som firar gudstjänsten och hitta kontakt med de här rörelseinspirerade människorna. Nu närmar sig slutet på vår tid tillsammans, så nu ska du få två frågor i en för att effektivisera. Och du var inne lite grann på det med gudstjänst och kvalitet på gudstjänst, kyrkohandboksförslaget som har diskuterats sedan 2012. Fråga ett är om du har något resonemang kring det, om du tycker någonting. Och fråga två, utifrån att det är just musiken som främst har debatterats de senaste året. Vad har musiken för roll i gudstjänsten? I gudstjänsten, ja. Jag tycker musiken är viktig. Och jag tycker att det är viktigt att man känner igen sig i musiken. Jag kan sjunga liturgisk sång, men jag är inte någon sån här toppliturg när det gäller sången. Så att för att jag ska kunna vila i den liturgiska sången som liturg, så behöver det vara någonting som är hyfsat enkelt. Och jag känner så som församlingsbo också. Jag vill känna igen mig i det här. Och när det gäller kyrkohandboksförslaget så är det så att jag har bekantat mig med detta, för vi firar. Vi använder det uppe i Överöddas församling. Jag ser att vi i läronämnden kommer att få en intressant diskussion när handboksförslaget kommer till läronämnden en gång. Och det finns mycket som jag tycker är bra. Det finns enskilda formuleringar som jag har problem med helt enkelt. Så. Och slutligen, hur kommer det att märkas på kort och på lång sikt att du är biskop i Karlstad stift om så blir fallet? På kort sikt så kommer det att märkas så att jag vet att vi behöver rekrytera personal. Och det tänker jag att oavsett vem som blir biskop i Karlstad stift, så kommer rekryteringen av viss personal till stiftskansliet att bli aktuell. För det känner vi till. Och jag tänker att rekryteringsfrågorna är faktiskt de som man på kort sikt snabbast behöver ta itu med. På lång sikt så är min vision att vi ska stärka samhörighetskänslan mellan oss som är Svenska kyrkan i Karlstad stift. Och då drömmer jag om en rik fortbildningsverksamhet, många mötesplatser, många nätverk. Och jag tänker vi är ett litet stift som är geografiskt jättebra upplagt. Vi kan nå varandra med enkla medel. Och det skulle jag vilja på lång sikt utveckla. Jag får ofta broschyrer med fortbildningar från andra stift. Jättefina och massor av saker som erbjuds. Och någonting i den riktningen skulle jag vilja verka för. Då Karin, säger vi stort tack till dig. Tack så mycket.